Får jag bara störa en sekund? Det har varit lite dåligt med researchen den här veckan. Jag ska bara dubbelkolla ett par saker. Programledare Melodifestivalen. Ja. Det stämmer. Ja, bra. Du har varit med i musikalen Grease. Nej. Nej, det har jag verkligen inte varit. Är du säker? Ja, det är klart. Okej. Innan du var med i Grease så var du med i ett popband som gjorde covers på ABBA-låtar. Nej, men Robin, du har ju förväxlat researchen med Marie. Det här är ju Marie Serneholt. Nej, det är det. Då stämmer inte det här heller då. Du har sedan ett par år tillbaka haft en romans med Måns Zelmerlöw. Jo, det stämmer. Det stämmer, okej. Okay. Men då har vi en intervju. Mm. Tack. Jättebra.